Tjenare, tjenare! Unboxing, unboxing! Eller jag kanske ska säga smakprovning, smakprovning! Iskaffe, salted karamell. Men sen så står det ju laktosfri. Ja, det är nog mycket koffein i den här som man inte kan gå och lägga sig och sova efteråt. Antar det eftersom det står laktosfri. Ja, ja. Det får ni tänka på så ni inte dricker för mycket av den så att säga. Men jag ska i alla fall provsmaka den här så får jag väl se om jag lyckas lägga mig sen i, eller om det blir helt laktosfri. Det märks! Så, vi tar och öppnar den här då. Så där fick jag lite musik också. Åh, vad gott den luktar. Häller vi upp lite i ett glas, här ska vi se. Så får ni se vilken färg den har. Ja. Ja, den luktar verkligen saltet karamell, den saken är säker. Ja. Jo, men den var riktigt god faktiskt. Om jag skulle ge den poäng 1-10. Ja, en 7 i alla fall tror jag. Det tycker jag. Och den är då köpt på Överskottsbolaget, ÖB. Och 2 stycken för 35 kronor. Så det blir då 17,50 styck om man köper 2. Det var inte den enda smaken de hade, utan de hade även cappuccino och matcha latte. Ja, den smakar verkligen saltet karamell, alltså den saken är säker. Ja, men ja, jag skulle varmt kunna rekommendera den här. Riktigt god faktiskt. Ja. Undrar just hur mycket koffein det är i en sån här egentligen. Det finns ju risk att man dricker alldeles för många av såna här eftersom den är så god, så då blir det nog laktosfri. Ja, så är det. Men det var väl egentligen allt för den här gången. Kul att titta och ha nu en riktigt, riktigt bra dag eller en riktigt, riktigt bra kväll. Och varmt välkomna tillbaka! Hej då!